yes, good sir. För tidigt, du skulle ju vända tills jag skickar upp jag en luft. Jag har inga skor. Nej, men du vänder tills jag skickar upp en luft där. Jag hoppas han skulle jaga dig och jobba på att ge dig en ful som helst. Men du, precis när jag klev ut i busken. Köpa mot den där skor eller? Om han kan äga dig. Han har Mejas nu i alla fall, så nu får vi inte ge honom kills. Nej, då kommer nog sen ner hit snart, han försvann där uppifrån. Där hade vi en kirurg. Där var en Jackson. Ja, det är lätt att bara vänta på att det kliar för mycket i fingret. Ja, antingen det eller han disconnectar igen. Ja, han verkar ha lite bekymmer med det. Kommer peddokaninen. Fick jag en assist på det här då? Ja, det fick jag och det var trevligt. Quiet. Här blev man lite större igen. Det är bra att misshandla om dem. Helt rätt tillfälle att åka in i tornet så sköt på mig i alla fall. Jag fattar inte varför inte tornet börjar skjuta på mig. Därför att du kan inte tånta bort tornet längre. Mm. Det var länge sedan de tog bort den möjligheten. Ja, det lät bekant nu när du sa. Här kommer en blitzmark. Och ägde upp mig ganska fett. Pjör. Jag skulle ätit om jag kunde. Blas. Fickan i alla fall. Vadå fickan? Jo, men så spekar han alltså. Hade han bara lite tyr. Run, Morus, run! Där har vi ju rycka pungan, det säger jag ju. Let us fight like gentlemen! Det är bra nu har gjort om det, man blir bara av med hälften av staxen. Mm.
8 sekunder till jag får ut. Ja, och vad ska våran Rice göra utan liv? Jag fattar varför han inte har åkt hem för. Han blir tvontad nu så är det kört. Nu kommer Rasus ilsken som helvete. Yes, good sir. Skulle nog blitzkrank inte ha ryckt till. Vad snabb man är. Let us fight like gentlemen. Ja, Rice fixar den här flanken. Där har vi en blitzkrank tror jag där. Nej, det var känd. Jag hade det på känd. Jaha. Explain yourself, please. What? Ja, det är bättre att jungla då. Det är helt klart bättre. Fixa blåbuffen åt Annie. Yes, good sir. Nähä, det vill inte Annie. Jag tänkte jag skulle försöka få snäga om dig. Han var för rädd. Han är deras officiella decoy. Vem vill vi spöa? Ja, vänta tills han kommer. Nu är alla här i alla fall. Men... jävlar vad jag fick in trevlig kanin där. An enemy has been slain. Åh.
alla fall en sandpark. Let us fight like gentlemen. Hur gick den här matchen? Var det 4-4 det gick, eller? Det gick jämnt ut. Anything less would be uncivilized. Man säger så, jag fick inte ens ur mätningen i den här matchen. Backa Johnny. Vad? Ja, ska han slåss jävligt hårt om han vill. Anyone for a spot of tea? Nu är det folk i mitten igen. Kommer inte tillbaks ner nu. Åh, oh, tjena! Du, jag blev ryckpungad, ja. Ja, det var klart för tre, det var det värt. Men få... Så kände. Få kände istället, va? Hon är nog kanske han åker. Hon... Det var bra. Jag fick in Björn bra igen när alla stod i busken som smock. Mm, det är lysande. Det var Björn. Anything less would be uncivilized. Your team has destroyed a turret. Det blir ett par Mercurys här, känner jag. Men det var jävligt synd att han hade den där jävla skölden, annars hade jag kunnat ätit upp han. Ja. Yes, good sir. Jag har bara sett 5 gånger, det är ju jävligt bra. Alla lir sig ju skiten på dig, så tyckte du det blev bra i slutet. Ja, min Rupture gör ganska bra med kräm nu den, om jag får in den. Den brukar funka rätt bra, brukar bli rätt bra i gruppfighterna det. Nu kom den kirurgjävel. Han snodde din björn. Så var man full skit när jag skulle äta det igen. Precis hur mycket björnarna vill. Mm. Let us fight like gentlemen. Spara ihop några pengar till så kan jag. Vi ska ha en Force of Nature och så ska ha en War Monks. Det kommer att bli behagligt.